Farsan, jag läste på Wikipedia att mänskligheten är typ dödsdömd. Koldioxid är en växthusgas som ökar den globala uppvärmningen. Och cirka 3/4 av de koldioxidutsläpp som människan förorsakat de senaste 20 åren beror på fossila bränslen. Polarisen smälter, havsytan stiger, skogarna blir till öknar och arterna dör ut. Det är sant att en stor del av växthusgaserna beror på energiproduktion. Det förbrukas allt mer energi i trafiken, industrin, byggnader och jordbruket. Va? Är vi dödsdömda? Nej, inte helt. Nyckeln till att stoppa klimatförändringen är el. El är en mångsidig energiform. El lyser upp mörkret. El kylar ner och värmer upp. Med hjälp av el kan man värma upp och kyla ner. El förflyttar oss och material på många olika sätt. Trafikbuller, partikelutsläpp och andra miljöolägenheter minskar. Nyckeln till att minska växthusgaserna och stoppa klimatförändringen är en smart och utsläppsfri elproduktion och distribution. Nya utsläppsfria sätt att producera el skapas i rasande takt. I framtiden kan byggnader själva producera utsläppsfri el, reglera användningen av den och sälja överskottet till elnätet. Ja, och el förflyttar även data och möjliggör internet. Nätet och den virtuella verkligheten gör världen mindre hela tiden. Även behovet att resa minskar när avstånden blir kortare på nätet. I framtiden kommer elen att ha en ännu större roll. Elen är ju en jätteviktig grej. Precis. El möjliggör faktiskt vårt moderna liv med allt vad det innebär. Internet, mobilteknologi, sociala medier, festivaler, glass, matlagning, resor, erövring av rymden, filmkvällar med polarna. Hela den tänkbara framtiden behöver el. Och el i sig är ju ren.